Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens fjärde lopp. Vi har snabbt ut från sex. Sindox går till ledning, får i rygget för Räckevicke. Först i andra spår fyra Eldodin. Vi har i tredje spår sju Stjärnvira, var inne som tredje häst. Åtta Esping med sen i andra spår, följer fem med Blå Söndag. Sen följer det invändigt två Karlings Linda. Nu med sju Stjärnvira i andra spår. Sen har vi tio Lex Payday. Invändigt följer sen tre Joheidumarken med i andra spår. Följer 12 Artnöckve. Sen har vi nio Guleglöd. Och en avslutande 13 Karlings Filip. 6 Siddet också i täten. Passerar 500 meter på 30,0. Leder här två varv till mål med fyra Eldodin i andra spår. Ryck på ledaren följer ett Fräckevicke i andra paret utvändigt. Fem Blå Söndag i det tredje paret invändigt följer åtta Esping i andra spår. Ser vi sju Stjärnvira. I det fjärde paret invändigt följer två Karlings Linda i andra spår. Ser vi tio Lex Payday. I det femte paret invändigt följer tre Joheidumaggen i andra spår. Har vi där 12 Artnöckve. Sen följer nio Guleglöd och en avslutande 13 Karlings Filip. 6 Sid också i täten, leder med 4 Eldodin i andra spår. Inga rörelser i fältet, de kommer här upp till varvning. 1000 meter passeras på 29,5. 6 Sid också, 4 Eldodin, så följer paret 1 Fräckevicke i andra paret utvända 5 med Blå Söndag. Sen har vi i tredje paret in med ett 8 Esping i andra spår. Följer 7 Stjärnvira i det fjärde paret invändigt, följer 2 Karlings Linda, följs utvändigt av 10 Lex Payday. I det femte paret invändigt 3 Joheidumaggen, i andra spår har vi 12 Artnöckve, sen har vi 9 Guleglöd och 13 Karlings Filip. Via tredje spår avancerar nu 5 Blå Söndan. Vi har de här med dryga 1200 meter till mål. 6 Siddox i täten, 4 Eldodin, åter i andra spår 5 Blå Söndan. Ryck på ledaren 1 Fräckevicke och i tredje paret invändigt följer 8 Esping i andra spår, 7 Stjärnvira. Först i avancemang i tredje spår, där ser vi 9 Guleglöd får i sin rygg nu 12 Artnöckve. De går ut nu på slutvarvet, 6 Sidox, 4 Eldodin. Via spåren har vi då 9 Guleglöd med 12 Artnöckve i sin rygg. Vi har ryck på ledaren 1 Fräckevicke, vi har i andra paret utvända 5 Blå Söndan. De har mindre än 800 meter till mål, går ut nu på den sista bort till långsidan. 6 Sidox, 4 Eldodin. Först i tredje spår avancerar 5 Blå Söndan, har det sin rygg. 9 Guleglöd med i avancemang, 12 Artnöckve. De är ute på den sista bort till långsidan. 2000 meter passerat på 28,8, galopperar av 4 Eldodin. Vi har 6 Sidox upp som andra häst, har vi 5 Blå Söndan. Vi har via spåren 9 Guleglöd med i avancemang, 12 Artnöckve. In mot slutsvängen 6 Sidox under press nu av 5 Blå Söndan. Sen följer upp som tredje häst 9 Guleglöd. Sen har vi ett Fräckevicke. Vi har 7 Stjärnvira. Drygt 300 meter till mål, övertag i andra spår för 5 Blå Söndan. Närmast följa 6 Sidox, med i andra spår följer 9 Guleglöd. Vi har också med i spåren 12 Artnöckve. Men nu slutsvängning på upploppet 5 med Blå Söndan i andra spår med övertag. I tredje spår attackerar 9 Guleglöd. Vi har dem här nu mitt på upploppet 5 Blå Söndan. Mitt i banan närmar sig 9 Guleglöd. Mindre än 100 meter till mål, 5 med Blå Söndan. Närmast följa av 9 Guleglöd. Det är 5 Blå Söndan, 9 Guleglöd. Vi får här 5 Blå Söndan.